Jag har slutat använda Facebook och det känns bra. Det blev för mycket dumheter som spreds. Och tycker att den här Cambridge Analytica-härvan gjorde saken. Beslutet var inte svårare därefter. Det blev liksom spiken i kistan för mig. Jag klarar mig bra utan det. Jag tror att internet gör samhället mer demokratiskt ibland. Det beror på vilka kanaler man läser och får informationen ifrån. Jag brukar hålla mig till de klassiska medierna. Tidningar och public service tycker jag är bra. Det känns pålitligt. Jag har själv aldrig drabbats av näthat. Däremot så ser man ju lite då och då. Vi pratar hemma med våra barn mycket om det här, att hur man beter sig. Ja, med all Snapchat och allt vad de nu håller på med. Att de håller en schysst ton.